Bana nummer 6, only number 6, from Farum, Denmark, Camille Rask. På bana nummer 7, only number 7, representing Team Finland, Sini Silvonen. Och på bana 8 ser vi från Södertälje Emma Sundstrand. Till start i kvällens andra final som är 100 meter frisim. Vid vattnet med kvällens andra lopp, 100 meter frisim för damerna. För ett år sedan så hette vinnaren Signe Bro från det danska landslaget som var på besök. 55 och 41 var bästa tiden 2016. Vann för Nathalie Lindborg och Sara Bro. Får vi se vem som tar hem vinsten 2017. Från i morse så var snabbast hemma simmerskan Josefin Lindqvist. Hade då en öppning på 27 och 21 här i afton. Så öppnar hon också snabbast och det gör hon på en tid av 26 och 97. Då något snabbare än i försöken. Två ligger sen Sara Junevik 27 och 39. Och tredje platsen innehar Olivia Stille 27 och 91. Vi närmar oss den sista längden och det är fortsatt Lindqvist som har ett visst grepp upp mot mål. Är det hon som kommer att få vinna den här distansen nu på hemmaplan. Upp mot målet så utmanar Faluns Sara Junevik. Kan hon komma hela vägen i kapp eller är det Josefin Lindqvist som kommer att ta hem detta? Det blir knallhårt in mot mål, men det är Lindqvist som vinner med tiden 56 och 44. Andra platsen till Sara Junevik 56 och 59 och sen blev trea Renata Knutsen ifrån Bergens svömmeklubb 57 och 32. Resultaten godkända klara. Lindqvist, Junevik och Knutsen 1, 2 och 3. Third place in 100 meter freestyle women Renata Knutsen and her time was 57.32. Säger vi tack till detta gäng och gör oss redo för en fler simningar. Nu är det dubbla distansen som ska avverkas. Det är herrarnas tur och vi säger välkommen in till finalisterna. Fältet på plats och det är tid för presentation. Final 200 meter freestyle men in lane number one. På bana nummer ett, representing Bergen, Sondre Saltnes Urdal. På bana nummer två ser vi från Järfälla.